7152 kom till Gamla Ullevi för att se IFK Göteborg ta emot Gävle. Göteborg på en åttonde plats, Gävle som har sjunkit ner till en tionde efter fem raka utan seger. IFK Göteborg fick stryk senast i en tuff batalj mot Elfsborg. Och det var gästerna som skapade den första möjligheten. Jonas Lanto skott redan efter en minut spel. Ett inlägg från Jens Potin, men målvakten Erik Dahlin är vaken inledningsvis matchen och släpper ingen retur heller. 17 minuten och Joel Allason får bollen, förlänger den till Tobias Hussein som genar förbi sin försvar att titta upp, och där inne har han Hannes Stiller som rakar in 1-0 för IFK Göteborg, och det är hans tredje mål för säsongen. En lite ny roll för Hannes Stiller på IFK Göteborgs taktiska uppställning, och det har han hittat väldigt bra och har varit strålande senaste tiden. Idag gör han en riktigt bra match. Mycket bra gjort av Tobias Hussein som med ett distinkt inlägg hittar Hannes Stiller, och Mattias Hugosson, Gävle målvakten, är helt chanslös. Vi flyttar fram några minuter till den 28:e. Robin Söder hittar fram till Adam Johansson som i sin tur hittar Hannes Stille som sätter dit en egentligen perfekt nick, men det är en magisk räddning av Mattias Hugosson som reagerar oerhört kvickt här. Stiller sa själv i pausen att han var väldigt nöjd med nicken, och han får ju ner den precis så som han ska göra, men en fantastisk räddning som sagt av Mattias Hugosson som håller Gävle kvar i den här matchen. 52 minuten, då kom han dock lite fel. Det gör inte Tobias Hussein som är där och stöter in sitt 15:e mål för säsongen. Det är Logi Valgadsson som slår en lång boll som Hannes Stiller går upp och kampar, vinner den här duellen. Och då är Hussein där framme påpassligt och trycker in 2-0-bollen för IFK Göteborg, som har stäm just nu, inte bara målmässigt utan även spelmässigt, så går det ganska bra för IFK Göteborg. Borde kanske fått med sig en pinne också från Elfsborgs matchen. 67:e minuten och IFK Göteborg ska punktera den här matchen. Elmar Bjarnason har smygit ut på högerkanten, viker in, lyfter in den bollen. Hugosson kommer helt fel, det gör inte Hannes Stiller. Han håller sig fram och trycker in sitt fjärde mål för säsongen, andra för kvällen, och jubel givetvis på läktarhåll. Det var lite mindre folk än brukligt på Gamla Ullevi när Gävle kom på besök. Här ser vi då Hugossons tavla. Det är lite flytare också för Joel Allason, får bollen lite bara på sig och dimper ner som en perfekt passning då till Hannes Stiller. Göteborg tar tre viktiga poäng i och med den här segern då med 3-0 över Gävle och går upp två placeringar till en sjätte plats med 33 poäng. Gävle åker ner en placering till 11:e plats och har målskillnaden 2-17 nu på de sex senaste matcherna.